heter Jakob. Och det här är min böje som kommer vinna. Jag är från Knäred. Det ligger mellan Halmstad och Båstad i södra Halland. Och jag är 19 år, så precis tagit studenten. Och i sommar ska jag resa. Och till våren blir det nog att söka in till pilot. Det var min flickvän som började med My Burger. Och så sa hon till mig att jag också kunde vara min börjare. Så gjorde jag det och sen så började jag tävla med henne och mina kompisar. Tänk på min börja var att jag skulle få en normal börja med bearnaisesås för att sticka ut lite. Och det var så det blev. Det går bra tror jag. Den var godare än jag trodde. Fast det var bearnaisesås i börja så det var gott. Och det är McBumble. Och att jag fått det från min flickvän. För hon gillar det engelska ordet humlor. Och så humlor är bumblebee. Nej, det blir fel. Det blir fel? Ja, det engelska ordet humla. Min lillebror är väldigt kräsen. Så varje gång han är på McDonalds så tar han alltid en hamburgare utan dressing. Men däremot så älskar han bearnaisesås. Och därför tog jag det lite för hans skull också. Ja, det är nervöst, men det går. Jag hoppas bara jag vinner, så blir det bra. Det skulle betyda rätt mycket om jag var då en av de fem. Men däremot så har jag lovat alla mina kompisar att jag skulle köpa en börja till dem om jag blev en av de fem. Så ja, jag förlorar väl ganska mycket pengar på det om jag vinner då, men det är det värt. Definitivt.